Hay uno para colar también en una lámpara, ¿no? Oye, tengo que poner Bauhaus por 700 kroner. Den är ungefär 2 meter lång. Den står så här på golvet. Man kanske inte ser så bra, men den är 2 meter. Och den väger ganska mycket, typ kanske 15 kilo. Och vad var det skulle säga? Jag ser på en rolig video på YouTube. Jag skrattar lite då. Ja. Det var en kille som ramlade från ett tak och bröt tummen. Men nu får vi så bra, så nu måste jag kolla på den här fina lampan, den skit jag. Man måste vara jättebiff för man ska få hem den. För den väger 15 kilo.